Spotify Me, ett barn i tiden. En strömsnål sökoptimerad, självsökande, snabbspolande, zoomande, sappande mediaspelare. 5000 miljoner miljarder megapixel, gigateraflopbit, byte, direkt i din mobil. Och jag är tvångshoppoman, linsnymfoman, bloggmytoman och arbetsnarkoman, rövkarriärist och helgalkoholist, passiv fredsaktivist och trendig feminist. En anti-FRA, anti-USA, anti-vapen, anti-staten, anti-rasist, anti-fascist, anti-auktoritär, anti-proletär, pro-antagonist. Jag är alltså överbelånad och underfinansierad, för mina inkomster minskar med sjunkande börser och mina utgifter ökar med stigande priser. Så jag pressar ränta, lånar frist, köper på kredit, säljer på block och äger frågan utan bindningstid. Jag tror på Obama och på spöket Osama. Jag tror på säkra kortspel och oskyddat sex. Jag tror på snabba cash och långsamma kolhydrater. För jag är hälsofreak på GD1 med klimatsmart mat. Närproducerad, källsorterad, returpantad, miljöbantad, ekobalanserad, omanipulerad, ekologiskt och vi kramäkt. Och jag är vad jag äter. Jag är ett happening, en bass, en sanna, hustler, en gambler, tv-kvällens vinnare, veckans snackis, månads utvik, årets idol, en talang 2009, en singstar guitarier, en Let's Dance kampskörslagsfinalist. Jag äger lätt, jag rockar fett, komikrätt, gröna sjö med softstyle, nice touch, rätt tänk, grymt, fullt dess, sjukt med respekt, jag fuckar aldrig upp. För jag är ett barn i tiden, jag hänger och flänger, dealar och healar, surfar, skypar, mässar, minglar, chattar och chillar, bloggar och bondar, metosexuell, multikulturell, virtuell och digital, bipolär och binär, on off, online, off track, on time, off limits, fast forward, leg back, pay-per-view, peer-to-peer, plug and play, play now, Google this. Explore MySpace and cyberspace, but vista Facebook, with Yahoo, MacBook and iPhone, YouTube och Skype. Och MSN. Okay? Tack. Undra hur många ord han fick med på de här två minuterna. Mellan 1,5 och 2 miljoner, tror jag. Du fascinerar alltså genom ditt sätt att vara på scenen. Och du ser ut som en konsumföretåndare. Men ja, i skärken nästan. Tack. Men jag tycker du har gjort det jättebra. Ja, vad ska jag säga? Jag har inget mer att säga. Det känns som du redan har använt alla ord som finns. Men det är innan jag röstar här. Kan du något mer? Ja, jag har typ 20 sådana här i huvudet. Men kör kort då, är någonting mer. För jag vill bo i ett slott och slippa alla trista rutiner. Smaska praliner, smutta dyra viner, samla på dalmatiner, 101 blondiner, glider galor, limousiner, klädd i hermeliner, åreviner, hyllas ut av mandoliner. Vill jag bli kändis, jag blir skådis, jag är rockstjärna, jag blir kung i Expressen och Twitterstressen, för då ska jag börja leva.